Hjärtligt välkomna allihopa till seriepodden nummer 138. Jag börjar med min push för att finansiera en ledig dag. Den som vill får gärna lägga in en femma eller tia på 0704 24 56 13. Alltså 0704 24 56 13. Det behöver ni inte. Speciellt inte om ni har knapert om pengar. Men som sagt, det skulle vara inte dumt att kunna finansiera en ledig dag att bara läsa serier. Ni kan också finansiera prisfyndet på Kungsgatan här i Uppsala som säljer serier. Liksom seriezonen på Drottninggatan också här i Uppsala. Säljer också serier. Japp. Därmed så kan vi gå vidare med vår 138:e episod och vi kommer att recensera. Jag börjar med att recensera en italiensk serieskapares utgivning på Fantagraphics. Fantagraphics fortsätter med sin lovvärda ambition att presentera andra serieskapare från andra länder, alltså Disney-serieskapare i sin Disney Masters. Och nu har tiden kommit till Giovanni Battista Capri. De gör ju jättefina böcker. Bara skjuta in det. Jag tycker de gör så himla snygga böcker. Mysiga att hålla i, fin papperskvalitet. Oftast bra papper för trycket. De ser ja, det är snyggt tryck. Ja. Snygga färger. Så himla genomtänkt. Tyvärr är inte manuset av samma kvalitet. Nej, men det kan vi inte klandra Fantagraphics för. Nej, no, fast vi kan ju klandra dem för att de har valt att göra något med... Ja, så är jag. Men, men det visar. Det får man i någon mån ta med de här italienska. Jag tänkte jag skulle titta lite på... redaktionen här i Sverige håller på att försöka göra någonting lite special med Kalle Anka Extra. Att visa upp gamla fina klassiker och så. Så jag ska återkomma i den frågan. Ja. Men... Först ska jag visa upp då att Battista Capri är en duktig tecknare. Han är bra på miner. Han är inte riktigt lika bra på rörelser och positioner. De står inte lika stabilt som Carl Barks ankor till exempel. Det är lite stelare. Det är lite grann att puffar man på dem så i vissa rutor så skulle de ramla bakom helt enkelt. Ja. Men det värsta är den bristen på logik. Knattarna kommer i bråk med Kalle om ja, pengar och annat. Och bestämmer sig för att de ramlar från sitt träd där de har trädkojan på grund av gravitationen. Så lösningen är att använda sitt junior chemistry set och hitta på något som motverkar gravitationen. Mm. Det är liksom bara what? Ja. Det är barnsligt. Barn klarar inte att göra sånt där. Kalle klarar inte av att göra sånt där. Och när man slänger in sånt så blir det orealistiskt. Ja. Och när jag säger orealistiskt med talande ankor så är det orealistiskt i Disney-universum. Ja. Hade man låtit Uppfinnar-Jocke göra det... bryter mot deras lagar också. Precis. Ja, precis. Hade det varit Uppfinnar-Jocke som gjorde någonting som motverkar gravitationen... No problem, fine. Bara han har använt tänkarmössan eller någonting sånt så att han var tvungen att fundera lite grann. Det är en rolig sak med Saga att det funkar bättre med en tänkarmössa än med ett kemisätt. Ja. Det ska jag. Yes. Mm. Därför vi föredrar hittepå framför verklighet. Yes. Alldeles bortsett från att verkligheten suger i så många andra avseenden. I alla fall... Vad som händer är att Kalle ställer till med någonting så knattarna tar sina rester och lägger det i en gammal bägare och kokar ihop det på spisen. Och det är precis vad som behövs för att en gammal anfader eller dylikt
från Latinamerika ska dyka upp hans ande och tala om för dem att I am your great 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 ancestor Don Dorado, king of the Golden River. Och I was imprisoned in that cup centuries ago by a curse and condemned to live there and remain there forever unless in that cup was boiled a specific mixture of powders trampled by an irate foot, alltså ilsken fot, ja, ja, vilket Kalle gjorde, and collected by innocent hands. Some odds, eh? Och där är också en sån där sak att andar. Men han har alltså en skatt. Farby Walking får nys om den och drar med sig ankerna för att leta rätt på den. Och Kalle och Joakim beter sig som såna otroliga skitstövlar under hela den här skattjakten. Mm. Inte bara mot varandra utan mot knattarna, mot djur och mot allt möjligt. Och det går också emot deras personligheter. Ja. Men det är övertydligt för att visa att det är bara knattarna som är rena och snälla mot alla som kan hitta den här skatten. Jag förstår. För det är vad som krävs. Mm. Och jag menar, det är ju att skriva på näsan likt svensk 70-tals barn-tv. Ja. Från ett annat perspektiv, ja, men på men samma sätt. Ja, det är, lika dåligt. Ja, så den håller inte. Ja, nej. Det håller lite bättre däremot i nästa historia som är en mösse- och långben-historia där de hamnar, där de är i Vilda Västern, så det är förfäder till dem som löser problemet med några rövarband. En annan tecknare. Det är samma tecknare. Är det samma tecknare? Men det är senare och han är lite friare här. Det ser lite, det är bättre flyt tyckte jag. Ja, det är mycket fartigare. Ja. Mm. Det är fortfarande ibland lite grann att om man tittar på den här Joakim-bilden där, att den är lite platt, ja, men det är inte alls lika vanligt med sådana bilder här. Mösse och långben är betydligt mer dynamiska och funkar jättebra. Mm. Och det är en liten... Om man tittar på det här rövargänget så är det inte riktigt, riktigt Disney-stuket på dem. Utan det är, det är mer eget och det ser helt okej ut. Absolut. Så, och den har en liten deckargåta som inte är, eller en plan för att ta fast dem. Som kanske inte är jättemärkvärdig men som funkar. Mm. Jag tycker inte man kan begära mycket mer av vad som i grunden är en barnserie. Hade det varit Carl Bark så hade jag förväntat mig lite mera. Men de här Musse och Långben i Vilda Västern-historierna har blivit populära i Italien. Så det har gjorts ganska många fler och det har kommit speciella samlingar med Mickey the Kid och Six Shot Goofy. Mm. Och Goofys trogna prärievarg där uppe. Så jag får säga att ja, det är bra att de vidgar perspektiven. Ja, det är en snygg utgåva och färgerna är jättebra. Mm. Texten är också föredömlig. Mm. Men nej, jag kan inte tycka att $30 är riktigt värt det. Då har jag betydligt mer hopp om Kalle Anka Extra som är en serietidning som är betydligt billigare, ja, per sida, ja, och där jag har mer förtroende för den svenska redaktionen som är gamla ankister i hög utsträckning. Jocke Gunnarsson är ju en av dem som är verkligen gammal ankist. Jag kommer inte ihåg vilka mer som inte är inblandade, men där tror jag mer på att de klarar av att välja riktigt bra historier. Så ser fram emot att dyka ner i det lite grann. Ja. Jag kan inte rekommendera Uncle Scrooge, King of the Golden River. Även om den har ljuspunkter, ja, men är inte tillräckligt bra som en helhet. En fin bok med vissa ljuspunkter, men som helhet så är det inte något vidare. Det räcker inte. Nej. En okej historia räcker inte. Nej.
Inte för 30 dollar. Nej. Jag håller med. Ja. Mm. Men det är återigen det här. Hade det varit en riktigt, riktigt bra tecknare. Ja. Då hade man ju kunnat läsa det och njuta av bilderna. Precis. Det är ju så. Det är ju absolut. Det är ju just en grej med serier. Att man kan stå ut med lite kassa berättelser mellan att de teckningarna är fina och flyter bra. Ja. Så är det ju. Och det som jag precis lyckas lura med min inneboende att titta på Disney-filmer. Mm. Någonting hon inte har gjort förut. Hon vägrat fram tills nu. Ja, hon har liksom inte den vanan med sig. Men jag har dragit igenom alla superhjältefilmer nu. Ja, jo, då fanns det inget kvar. Liksom. Nej. Ja. Mm. Så vi tittade på Mulan. Ja. Som är en av de bättre. Den är väldigt bra, ja. Och den skriver lite på näsan ibland också. Nu ser jag när jag ser om den. Ja, då, men på helhet jätterolig, bra story och så den här fantastiska Disney-animationen när de verkligen har lagt ner sin själ i det. Det finns en i den som är så himla snygga. Ja. Och så är det även med de gamla där det finns lite fler pinsamma ögonblick och scener. Men det är ju så snyggt så att man kan sitta och titta på bara det. Ja, verkligen fint. Mm. Så, detta om detta. Ja. Nu får du prata om Reborn. Jag ska prata om Reborn av Mark Millar. Millar. Hur man ska uttala hans namn. Jag har hört lite olika förslag på det. Och Greg Capullo har tecknat. Jag har haft en liten släng där jag har läst en massa fantasy-serier. Mm. I noticed. Med Vey och den här och lite andra. Den här serien handlar om vad som händer när man dör. Och vad som händer när man dör, det vet Mark Millar att berätta, det är att om man har varit snäll så hamnar man i landet Adystria. Och har man varit elak så hamnar man i The Darklands. Mellan Adystria och The Darklands pågår ett krig. Och det visar sig att den som kommer att vara Adystrias frälsare och hjälte just har dött. Och hon kommer dit. Det är den här kvinnan på omslaget. Mm. När hon dör så är hon gammal och sjuk på ett vårdhem. Mm. Men när hon kommer till Adystria då är hon ung på nytt. Och ung och stark. Krigar tillsammans med sin far. Mm-hmm. Som också är inte lika ung och stark, men ung och stark. Mm. Mot The Darklands. Och med sig så har hon bland annat sin hund som hon hade när hon var barn. Som heter Royboy. Mm. Och som är en stor ullig hund i den här berättelsen. Kan inte tänka mig annat än att alla hundar kommer till Adystria. Nej. Men alla katter gör inte det. Nej! För att en hankatt som hon kastrerade när hon var ung, han är i The Darkland och en general som slåss mot dem. Jag tror det är den katten som sitter på ett bord och slår ner allting. Ja, fuck det, this, precis. Fuck that. Fuck especially that. Ja, precis. Jag skulle tro det också. Han ser ut lite som den katten. Han är sur helt enkelt. Mm. Så det är faktiskt himla roligt tänk i den här serien. Det visar sig också att precis som i Bröderna Lejonhjärta. Jag har suttit och tänkt på det. Jag förstår det. Så när man dör i de här länderna mm. så kommer man också vidare. Va? Det vet de bara. Men, men det får vi inte se i den här berättelsen. Mm. Så det är den sortens historia. Men eftersom det är Mark Millar och inte Astrid Lindgren så rör den sig inte bara i ett sånt här fantasylandskap utan det är också rymdskepp och han har liksom släppt på allt. Det är, allt han tänker på att få vara med. Mm. Det här är inte en av hans cyniska serier. Han är ganska... den känns lite mer idealistisk. Som han gör mer och mer med åldern faktiskt. Han blir mindre och mindre av det där cyniska som han hade i Wanted till exempel. He's not an angry young man anymore. Nej, han är inte det. It can only be to his... benefit. Det är det, alltså faktiskt, och när han gör såna här grejer som just den här, som
Jag tyckte var, jag hade jätteroligt när jag läste den här. Det är book one, det ska komma fortsättning på den, hävdar han. Det får vi väl se när det händer. Men man kan läsa book one med stor behållning, bara det, va? Den finns samlad nu i en trade. Det händer också, i den så händer det roliga saker. Till exempel när hon levde, den här kvinnan. Nu är det typiskt nog, jag har glömt bort vad hon heter. Men det spelar inte så stor roll. Huvudpersonen. När det är bra, för det urskuldar mig en del lapsus. Eller hur? Ja. Tack. När hon lever så hade hon i alla fall en väninna som jag kommer ihåg hon hette. Hon hette Estelle. Och Estelle var troende. Mm. Ja. Var det på grund av att det är prinsessnamnet du kom ihåg det? Nej, okay. Det var inte det. Det var det inte, för hade du frågat mig vad prinsessan hette, då hade jag nog uppgett just nu. Tyvärr, får jag lov att säga. Eller tyvärr, jag vet inte om det är tyvärr. Men i alla fall, hon har alltså den här väninnan som heter Estelle, som är djuptroende. Mm. Och mycket god, hon också. Huvudpersonen, hon är inte troende. Hon tror att man dör och så är det slut. Mm. Men hon är väldigt god, hon beter sig på ett bra sätt. Väninnan, när hon vaknar upp i Adystria där hon hamnar, så blir hon så besviken över att hon har haft fel. Mm. Och andra saker som inte blir riktigt som hon tänker sig. Hennes man till exempel är, om jag minns rätt nu, är där. Man är jättegammal, så han dör och går vidare kort efter att hon har kommit dit. Mm. Så, vilket ju gör henne totalt förkrossad. Så hon har en helt annan tillvaro i det här nya landet som väldigt bitter. Mm. Och det är en sån här grej som jättefinurlig idé, tycker jag. Hur reagerar man på livet efter döden? Mm. Om det visserligen då är relativt bra, men inte vad man hade hoppats på. Mm. Om man har den här föreställningen, ska vara på ett särskilt sätt. Han själv, Mark Millar, är ju kristen. Han är ju katolik. Mm. Ja, troende katolik. Okay. Så det gör hans, de här funderingarna lite roligare också. Det gör ju hans cynism lite... Också lite intressantare, ja, precis. Han som figur är han lite intressant överhuvudtaget, tycker jag. Men där, det är väl det där man kunde känna att den hade behövt lite mera tid att utveckla de där grejerna. Den här är 6 nummer och den innehåller så fruktansvärt mycket. Det är alltså detaljer och infall hela tiden. Högt tempo i berättelsen. Mm. Så om man ska ta fram någon nackdel med den, så är det att emellanåt så går det lite fort om man tycker att vissa saker kunde utvecklas lite bättre. Mm. Men han har inte lyckats kill his darlings, så han får inte plats. Nej, precis. Mm. Det är inte riktigt, han behövde mer utrymme eller mindre innehåll, va? Mm. Men det är ett ganska litet klagomål. Den är fortfarande väldigt läsvärd och skojig. Vad säger du om Capullos teckningar? Jag tycker han är bra i den här. Jag gillar inte honom alltid. Han har utvecklat, den där tycker jag är jättefin. Hennes minspel där. Ja. Han har utvecklats en hel del sen spåndagarna. Ja, det har han gjort. Och jag skulle vilja säga att färgerna ser riktigt bra ut. Det är jättefina franska akvarellfärgläggningarna. Nej, men det är en jättefin amerikansk datorfärgläggning. Ja, absolut. Och de färgerna spelar roll för miljöerna och sådär. Ja. Mm. Så jag tycker om teckningarna här. Och också när du säger att han har mognat, det håller jag med om helt och hållet. För här i den här berättelsen och även lite Batman som han har gjort på senare år, visar han att han kan göra mer än en action och häftiga bilder. Han folk kan få sitta och prata i 2 sidor. Mm. Och bilderna funkar ändå. Va? Ja. Sånt som de här tecknarna inte alltid har varit bra på. Nej. Han kommer ju från Image. Ja. Den här är på Image också, men jag tänker på gamla Image. Ja. Som var bara Image. Ja, precis. Exakt. Jag tyckte att omslagsbilden var lite rolig, för den ger vissa facetta associationer för mig. Absolut. Det är nog på flit, tror jag. Ja, för det är inte riktigt den stil han kör. Nej, inuti. Det är det inte. Det är inte alls. Det är snyggt också med de många planen i framsidan. Ja. Det är
snyggt gjort. Det är en snyggt gjord serie det här överhuvudtaget. Det finns så många duktiga tecknare. Ja, det gör det. Bildmakare. Ja. Och också att vissa utvecklas som sagt på ett oväntat och ett roligt sätt. Och vissa är från början bättre än vad man tror. Jag kommer ihåg den här till exempel Brandon Peterson som tecknar för Marvel och Image ett tag. När han fick göra serier där det inte bara var tuttar och stora muskler, då var han en jätteduktig tecknare. Skitbra. Kommer du ihåg vad han har gjort? Han gjorde X-Men ett tag på slutet av 90-talet. Sen så gjorde han någon serie med Garth Ennis, kommer jag ihåg. Där krävdes andra saker av honom. Nu är det bara de jag kommer på. Jag vet inte faktiskt varför jag kommer att tänka på just honom. Men det var väl den här kopplingen med gamla dygnserier. Så. Men det är ju också så att jag skulle säga att det finns bland den gamla stammen av tecknare några som fortfarande är oöverträffade. Och som även heta tecknare av idag liksom inte kommer i närheten av för min del. De har en sån klassisk skolning eller whatever som ger en bas, en tyngd åt bilderna för mig. Och då tänker jag då på Jill Kane, John Buscema, Neil Adams. Såna. Och äldre ändå, Joe Kubert till exempel. Ja. Som ju också hör till de här fortsatte att ständigt utvecklas. Ja. Väldigt medvetet också satsade på det. Ja. Men tekniken har gått framåt onekligen. Färgläggning är en sån där sak. Absolut. Men också skulle jag säga att författandet har nått såna höjdpunkter bitvis. Det är visserligen sant att Daniel O'Neills Batman och Green Lantern, Green Arrow är väldigt välskrivna. Ja. Det är bra. Ja. Men de har inte det djup som en riktigt duktig nutida författare har. Nej, de känns ju ordentligt platt. Faktiskt jämfört med ganska många som skriver serier idag. Även om jag tycker fortfarande att de är jättebra, de är jätteroliga att läsa, det driver dem och sådär. Men de är platta jämfört med om du säger Bendis eller Geoff Johns eller även de här, ska man säga, brödskrivarna så, som är duktiga brödskrivare. Ja, jag har ju läst lite Justice League på sistone, nyare kaliber. Ja. Och De får in en hel del djup i de här. Jag berättar ju om den här med Batman, Superman och Wonder Woman och deras förhållande, hur det utvecklades. Nu kommer jag fortfarande inte ihåg vad killen hette som skrev den, men det var första numret i hans run, år 0. Eller Justice League Zero, tror jag. Så snart. Och det är en medvetenhet om att man kan ta små poänger som ändå ger mycket characterization på ett sätt som man inte gjorde förut. Förut så kunde man ha små poänger som liksom, ja, det här är en plottgrej eller dylikt, men de var liksom så övertydliga ändå ofta om de försökte vara finurliga. Som Roy Thomas jättebra Fantastic Four-historia där de hamnar i en tid som är typ 60-talet eller 50-talet med de svarta inte ens syns. Just det. Den har massor av bra poänger. Ja. Men läser man den nu så ser man att det är lite valhänt gjorda poänger. Ja. Alltså precis. Det är ju en sån där idé som är jätterolig och som man skulle kunna genomföra. Men det är där de snubblar på genomförandet. Ja. Just de här äldre författarna. Och Thomas är ju typ bra exempel på. Just det. Någon som har väldigt mycket koncept, men inte riktigt författarförmågan. Nej, precis. Och sen fastnade han så småningom i den här expositionsfällan som
jag i efterhand när jag har läst andra som Jerry Conway och det är inte bara Roy Thomas. Nej, han är värst av dem alla i All Star Comics. Men Jerry Conways Justice League har mycket av det också till exempel. Men så är det ju absolut. Nej, och där har de ju blivit också som där vi pratade om med poänger, skapa psykologiskt djup och sådana grejer. Något som nyare författare är väldigt bra på, det är ju med små medel få till figurer som känns mångbottnade och realistiska på något vis. Trovärdiga. Ja. Och med små medel ger liksom en insikt i till exempel Wonder Womans psykologi. Jag tänker på den här från Wonder Woman-boken vi läste om. När hon är ambassadör och någon har sin första dag på jobbet på den där ambassaden. Just det. Det sista som händer är att hon tar med honom på en flygtur. Mm. För det måste alla liksom få chansen att pröva på. Ja, det är han som har skrivit den. Rucka är det? Det kan mycket. Ja, jag tror det är Greg Rucka. Och han är ändå inte någon av de liksom stora författarna. Han är ju precis en sån här, som vi sa, begåvad brödskrivare som Jones och Bendis. Och där, liksom. Precis. Jag undrar om det var Joe Kelly jag tänkte på förut. Ja, det skulle kunna vara. Han fick ju faktiskt till det ibland. Ja. Han är också han kom ju in som författare tack vare ett joint project mellan New York University och Marvel. Jaha, Marvel startade någonting som de kallar för The Stan Hatton Project. Precis, lite fiffigt. Ja. Där folk på New York University kunde gå och liksom lära sig hur man skrev historier. Ja. Och de har ju creative writing och sådana kurser på amerikanska universitet. Och han gick vidare på det och blev en riktigt skaplig manusförfattare. Men det är. Han gjorde en riktigt bra GLA bitvis, tycker jag. Men han har skrivit jättemycket. Mycket bättre än Jerry Conway. taskig jämförelse. Mm. Men. Ja. En skillnad till förresten. Absolut. Bara på det här med bra idéer och sådär. Många av de här nya författare, flera av dem, Mark Miller är en av dem, Grant Morrison är en annan, har så otroligt många infall. Ja. Så serierna är så rika. Ja. Som den här katten i Afterlife som jag berättade om här som är fortfarande sur för att han blev kastrerad. Det är både hemskt och jätteroligt. Och de stannar inte där, bara en rolig idé. Nej. Utan hon reagerar på den kunskapen också. Men jag gjorde det ju liksom av välvilja. Mm. Det var därför jag gjorde det. Och liksom, hon kan inte. Vilken tröst för mig att du gjorde det av. Precis. Tack! Hon liksom, det är ju jättehäftiga funderingar som han på sätt och vis då liksom bara slänger iväg här i den här serien som redan är väldigt tät. Va? Ja. Det är jätteroligt. Ja. Och det är ju en fortsättning egentligen på den utveckling som Marvel var lite grann det stora steget i. Att gå från någon i seriernas barndom. Någon skurk som gör någonting till synes hipp som happ. Mm. Sen vidare till DC när de har utvecklats. Att, ja, jag vill ta över världen så jag gör det här. Ja. Och så Marvel. Ja. Efter ett tag. Inte direkt från början, men efter ett tag. Mm. Ja, men då kan vi ha ett nummer där vi ser varför han vill ta över världen. Ett nummer där han lägger grunden. Sen. Och de här blir förvarnade och sen två nummer om själva kampen och så ett nummer med liksom The Aftermath. Ja. Och köra characterization, personteckning under alla de här. Ja. Och sen kommer då de här människorna som liksom först ställer vi allting över, skärper vi allting över ända. Och så får vi se hur de reagerar på det och varför det skärps över ända. Jo, det är för att visar att den och den har gjort det och det. Och så lyckas man få tillbaka det tack vare att den och den gör sig. Så de liksom har expanderat mediet. Ja. Och i en riktning som känns väldigt som en naturlig evolution så här i backspegeln. Ja, visst. Ja. Nu är det kanske inte säkert att det är det egentligen. Men det känns som att, ja men det är så här man
utvecklar serien, ja. Eller ja. Serieformen. Ja, precis. Alltså i Marvel så är ju det jätteroligt. Det är väl redan i början, va? Moleman är med i första numret, tror jag. Va? Mm. Eller, ja. Ja, det är första numret. Ja, tror jag. Där man får liksom en psykologisk bild av honom. Mm. Där man förklarar hur det kommer sig att han bor där under jorden. Och det är inte så att han dragits tillbaka så dit och är liksom supermäktig, utan han går ju runt där och är blind och är rätt ynklig liksom, mm. på många vis. Det klarar de ju av rätt fort, men det är ju den modellen de utökar sen och som de fortfarande gör. Liksom, vad är motivationen? Mm. Lex Luthor hade inte så mycket motivation i de gamla Superman. Han var bara maktgalen, ja. Eller konkurrenstänkande. Men det här blev ju en helt annan sorts berättande. Och jag tänkte på det, en av de här epic-samlingarna med, ja. Fantastic Four som jag recenserade, just den här där Mole Man går omkring där och har någon slags virtual reality där han umgås med det vackra folket, ja, och drar, ja, sig tillbaka, ja, till den när, visst, allt håller på att rasa, ja, därför, ja, att, ja, det är en bättre verklighet. Ja, ja. Det är jättebra grejer. Ja. Jag rekommenderar Reborn i alla fall. Du nämnde ju Garth Ennis. Ja. Och Garth Ennis är bland annat känd för att ha skrivit Hellraiser. Hellblazer. Blazer, ja. Sorry, Hellraiser är någonting annat. Ja, det är... Och sämre. Ja. John Constantine. Mm. Det här är Jim Butcher's Dresden Files. Mm. Om en trollkar i, jag tror det är Chicago, som hjälper polisen. Mm. Jag har aldrig läst den där, men det är ju något jag har hört talas om såklart. Ja, och det, ja, är ursprungligen böcker, romaner. Ja. Och i det här Full Moon, som är då en vits på Full Moon, ja, så är det till synes en varulv som sliter människor i stycken. Och han, vad heter han mer än Dresden? Harry Dresden. Hans liv är liksom kaotiskt och ganska kört. Han har haft en sann vän i en polis, kommissarie Murphy, Karen Murphy, en tjej, som inte längre vågar lita på honom efter förra episoden. Tror att han har kontakter med undervärlden. Där är det en maffiatyp som är ute efter honom, och The White Council som kollar på hur magiker sköter sig är väldigt misstänksamma mot honom, och han mår inte riktigt bra. Och så har han en vän som vill ha hjälp med, ja, hur ska jag göra magiska diagram för att hålla demoner och dylikt fångna. Alltså, det där är inte säkra saker, jag vill inte lära dig sånt, det är farligt. Thanks for freaking nothing. Och så visar det sig då att ett av de här offren så småningom blir just den här vännen som hittas död i en lägenhet med ett ofullständigt ritat diagram för att hålla magiska varelser fångna. Och han inser att, ja, jag är skyldig till det här därför att jag inte lärde henne. Och det är varulvar som far omkring och ställer till med elände, och han har maffian efter sig och någon mystisk kvinna som kan förvandla sig till diverse saker, ja, varulv, som är pojkvän med han som verkar vara skyldig till allt det här, som är en riktigt rejäl varulv. Flickvän? Ja, förlåt, vars pojkvän är, skulle jag säga. Sorry, thank you. Jag bara visar att jag hänger med. Tack. Du bara visar att jag inte hänger med min egen. Jag bara märker ord. Ingen gillar en ordmärkare. Nej, jag vet. Ja. Det är därför jag aktar mig som... Det är nästan lika mycket jag aktar mig för det som för att skaffa för mycket prylar. Ja, precis. Men i alla fall. Bra jobbat. Det finns ett par svagheter med den här. Den första är teckningarna. Ja, du, jag tänkte faktiskt på det när du bläddrade igenom där. Teckningarna ser lite småkackiga ut faktiskt.
Ja, och då är de ändå rätt bra i liksom första numret av miniserien. I slutet så ser det inget vidare ut alls. Är det samma tecknare då, eller har de bytt ut den? Det är samma tecknare om jag inte missminner mig, men det kan ju vara tursare. Ja, de har tagit in en annan tursare, det kan vara hans fel. Mm. Och det stör verkligen. Mm. Det skadar läsupplevelsen. Ja, man kan följa med i historien, men man får lita mycket på texten och man får jobba med att se vad som händer. Och då kommer nästa problem, att det är en hel del klischéer i skrivandet. När man, så, inte så att det är dåligt skrivet, men just den här hårdkokte deckaren som har skuldkänslor för att någon vän har dött för att han inte gjorde det han skulle, och så ska han skydda andra och ta på. Och det kommer ingenting nytt och fräscht i berättandet av det. Things were desperate and getting worse the longer I waited. Och det är ingenting nytt i liksom genren som kommer i de här replikerna. Så, och likaledes så blir han nedslagen, han blir tillfångatagen och han ska liksom brytas ner mer och mer för att det ska vara mer heroiskt. Men problemet är att han får ju ändå, han tar ju ändå den energi han behöver för att kunna slåss och besegra dem. Och det är ju också en kliché att man bryter ner hjälten. Och så. Ja. Och det känns inte som att det är någonting mer än ett berättartekniskt knep. Nej. Och det är ju också en risk man har när man har med en magiker att göra. Att eftersom det inte finns någon riktigt rationell eller korrekt måttstock, så ja, jag hämtar den sista energin. Eller jag tar fram den här trollformen som liksom löser det här problemet. Ja. Vilket är lite synd, för historien är i sig inte alls illa. Men det är detaljerna den faller på. Ja. Så läsbar, men jag skulle inte rekommendera den utan just det här att varna för att vara beredd på att det är inte estetiskt så bra som det borde vara. B, det är ändå en klassisk hårdkokt intrig. Det är lite grann John Constantine med en mindre cynisk huvudperson. Läsbar men inte helt läsvärd. Ja, jag skulle nog säga det. Vilket är synd, för det finns en väldigt lovande historia där, men den når inte ända fram. Nej. Ja, vi kan prata mer om magi. Ja! För jag har en serie här som handlar om magi. Ah. Nämligen den här, som heter Coda av Simon Spurrier, tecknad av Mattias Bergara. Mattias, jo, så ska det nog uttalas. Simon Spurrier, han har ju skrivit vad han skriver? Han skriver Legion på X-Men, och han har skrivit X-Force, vad han skriver nu på senare år. Jag följer ingenting nytt från Marvel. Så. Han har också skrivit Crossed, Wish You Were Here, som gick direkt gick på nätet. Mm-hmm. Och den var väldigt lyckad. Det var en Crossed-berättelse som var mycket lyckad. Jag har också träffat honom faktiskt. Okay. Han är väldigt trevlig. Men då hade jag bara läst Crossed av honom. Så man vet ju inte vad man... och så träffar den här unge mannen som var så himla blyg och sympatisk. Så var han då. Han skriver X-Force just nu. Jaha, tydligen. Där ser man. Enligt Wikipedia Ja, men du ser. Den här boken. Det här är första boken i en serie. Den har, det, har kommit, det här är första fyra numren. Det har kommit ut flera. Och jag sa apropå magi, så handlar den här om en värld där
efter en katastrof så har all magi försvunnit. Mm. Eller nej, inte all, men det mesta av magin har försvunnit. Och den som finns kvar är hårdvaluta om man vill ha något gjort. Va? Så huvudpersonen som vi ser på framsidan här på sin enhörning eller femhörning, där de tvistar om i serien om det är en enhörning eller en femhörning. Han är ute efter att rädda sin frus själ. Och för att göra det så måste han handla med magi och skaffa sig magi, och det gör han då på olika ställen. Och han kommer till en stad där det visar sig att man har en magiker kedjad i källaren, och från den magikern så skär man delar av kroppen för det läker så fort. Och det kan då vara som små magiska batterier. Så här. Okay. Däremot så vad man faktiskt kan åstadkomma med den här magin, det handlar inte serien så mycket om, utan det här är helt enkelt en värld där magi existerar och de förhåller sig till det. Men det används inte som någon sån här plot device riktigt, utan det skulle kunna vara pengar och det skulle kunna vara någon annan sorts förnybar resurs, va? Mm. Oetisk. Mm. Men det är det inte, utan han har valt den här. Jag ska inte berätta för mycket förhandling om den här heller faktiskt, för att det är roligare om man inte spoilar den här. Men den är ganska snyggt tecknad faktiskt, tycker jag. Fin färgläggning till exempel. Och ganska bra berättad på det viset att det är lätt att se skillnad på folk. Många roliga bild- och sidlayoutlösningar, tycker jag. Så teckningarna funkar bra, och den stilen är också lite... faktiskt lite ovanligt, tycker jag. Den är inte alldeles så här... Det är inte en dussinstil. Det är inte riktigt vad man är van vid från de här amerikanska förlagen. Det är lite Craig Russell-vibbar, ja, känner jag. Det är det, men... Det håller jag med om. Men det har inte det där kontrollerade som han har, som är... Nej, så det är sant. Himla dekorativt och fint. Ja. Utan det här är lite mer... lite explosivt. Ja, precis, och lite rörigare. Mm. Det tillåter lite mer. Mm. Även färgmässigt, ja, påminner det, ja, men är rörigare. Precis, exakt. Och jag menar det på ett positivt sätt. Mm. En del bilder är riktigt roliga. Simon Spurrier, han är en ny och ganska raffinerad författare. Mm. Han skriver väldigt bra, och det kan ha som bieffekt faktiskt, eller vad man ska säga, biverkningar, att det är inte alldeles superenkelt alltid att komma in i hans serie. Så att jag gjorde faktiskt två misslyckade försök med att komma in i den här, just för att man måste läsa en liten bit innan den kommer loss, va? Är det innan bitarna faller på plats hur man ska läsa, ja, den? Ja, inte hur, eller är det att han inte kommer igång med riktigt flytet i berättelsen för en bit in, eller? Ja, någon skulle kunna säga så. Jag tror att han slänger ut ledtrådar, eller så upplever jag det. Och hinner man inte samla på sig tillräckligt många, då är det helt enkelt svårt att komma ihåg vad som har hänt. Okay. Ja. Så fort man samlar på sig dem, liksom lagt det här på plats, ja, det är det han ska göra, det är därför han gör det och så vidare. Då är det lättare att hålla allt där i huvudet. Mm. Men innan man har kommit dit än så känns det vagt. Men det är värt besväret, alltså, för att om första numret bjöd lite motstånd, så när jag kom till fjärde numret då var jag ordentligt hooked och ville läsa vidare. Mm. Även om jag var trött till exempel. Så ja, riktigt, riktigt bra välskriven fantasy faktiskt. Ovanligt. Check. Jag tänker fortsätta läsa den här, för den här är inte avslutad på något vis, utan den, man känner att det kommer mer här. Det kommer fortsättning. Roligt med Boom och nya Image och såna här förlag som klarar av att vidmakthålla, ja, långserier. Ja. Det har ju kommit försök, men som inte riktigt har orkat, nej, ända fram. Nej. Men de här verkar hålla i nuläget, ja, i alla fall.
Boom. De har ju tagit över Joss Whedon-serien nu också. Mm. Buffy-serien och så här. Och de gör ju dem jättefina. Jag har inte läst dem så jag kan inte säga hur bra de är. Mm. Men de är jättesnygga. Mm. Det är jättefin utgivning verkligen. Ja. Och känns som en uppryckning liksom, av den. Mm. De serierna. Och den här Mike Carey's Barbarella, var den på? Nej, den var på Dynamite va? Jag minns inte. Den var på Dynamite, han gav ut Suicide Risk på Boom, så var det. Okay. Men den var, det var ju också en serie som höll igång ett tag. Och, ja, mm. Ja, Barbarella är på Dynamite, mm. Det stämmer. Mm. Mm. Ja, nej, så jag håller med dig, det är roligt. Och så är det, gör de också faktiskt Boom här till exempel, deras trades känns lite annorlunda än... Marvel, alltså lite annorlunda att hålla i. Det är annorlunda look också. Ja, ja, det är inte... Ja. På något vis den känns lenare och lättare. Ja. Marvel har... Nu köper jag nästan bara de tjockare Marvel-utgåvorna. Ja. För de samtida utgåvorna av samtida serier är så jäkla dyra. Ja. Så jag köper mest samlingar av lite äldre saker. De är mer prisvärda. Men de är slickade och stylade, men inte riktigt. Det här känns mer hantverks, ja. Eller ja, inte The Big Shots som gör det, men som gör ett jättefint jobb ändå. Ja, den är mer tillfredsställande att hålla i på det viset faktiskt. Och lite ljusare i färgerna. Ja. Och ordentligt bunden så här. Okej. Okay. Ja, den är fin. Bra bok. Coda av Simon Spurrier och Mattias Bergara. Jättebra. Ska påpeka att det är high fantasy med svärd och trollkarl. Gillar man inte det, då behöver man inte försöka. Gillar man inte det är man ju en dålig människa. Ska man bara stryk. Då hamnar man ju i The Dark World. Precis, tillsammans med kastrerade katterna. Precis. Ja. Man är förmodligen en kastrerad katt. Liksom, high fantasy, fuck that. Ja, fuck. Visst, ingen partikel. Ja. Det kan vara världens bästa gift. Den är väldigt rolig. Ja. Jag har läst den här teasade jag har jag för mig att jag skulle läsa. Ja. Alan Grants run på The Shadow of the Bat. Mm. Som han fick göra efter att han gjorde Dark Knight eller Batman eller båda. Jag minns ja, inte. Var det var. Mm. Med Norm Brayfogel. Just det. Och de har jag fortfarande väldigt, väldigt bra minnen av. Mm, mm. De presenterade en Batman som stod fri från Frank Millers depressiva Batman. Som hade en detektiv. En som tänkte mer än han slog. Och som inte gick och brooded lika mycket. Här känns det som att han har dragits in lite grann i DC's mörkare, dystrare Batman på ett annat sätt. Det är inte samma idéfokus tycker jag som det var i de andra. Men det är kompetent gjort. Tyvärr är det inte lika bra och det är inte lika bra tecknat heller. Det är mörrigare tecknare. Det är Brett Blevins i som ser närmast karikerat ut och inte på något lätt sätt. Nej. Det finns ju lätt... Brett Blevins är en konstig tecknare alltså. Ja. Det, ja. Ja. Mm. Och här är ju då den här fantastiska figuren buktalaren och hans docka. Ja. Scarface. Just det. Som är dåligt buktalad dessutom. Ja. Så att han kan inte säga B utan det blir G. Och ja, det är fullkomligt briljant. Ja. Men det dras liksom ner av teckningarna. Det får, det lyfter inte riktigt på samma sätt. Och så här hotar Scarface någon stackare med en korkskruv. Liksom, please ventriloquist, don't make him do this. I'm sorry, Marty. I'm not in charge. If it was up to me, I'd set you free. I like you. Mm. Det är så sjukt. Ja. Men det är sjukt på ett väldigt fascinerande sätt. Ja, det är en rolig figur. Ja. Absolut. Och sen så finns det alltid det här
problematiska att det är inte hundraprocentigt säkert att det bara är ventriloquist som styr, utan kanske, kanske då. Precis, ja, exakt. Och ventriloquist åker dit den här gången. Men han har lämnat instruktioner till en underhuggare vad som ska ske. Så det, den här underhuggaren kör iväg med Scarface. It's okay, Scarface. I won't let you down. Jag har fått instruktioner. Jag ska öppna det här skåpet. It's probably passports and emergency cash and detailed plans for running the organization when I figure out how to break him out of jail. Det är bara en bok. Vad står det där? Konsten att buktala. Precis. Och så har man den här helt döda dockan, ja, som man vet kommer att ta över honom. Ja. Så det är så jättebra. Nej, verkligen roligt. Alan Grant är en bra författare också. Han är väldigt bra, men... Lite dålig jämfört med många andra av sina samtida. Ja, faktiskt. Och det är, jag tror det är Frank Millers fel helt enkelt. Hans Batman är så otroligt dominerande. Mm. Men sen är det ju också, det är inte lättköpta historier på samma sätt. Det här är väldigt mycket en fortsättning på Danny O'Neills och Frank Robbins 70-talshistorier skulle Problemlösa jag säga. Batman, pusseldeckar Batman nästan. Ja, med de här lite skruvade motståndarna. Men... Och som även Archie Goodwin skrev en del. Ja, just det. Men med det lilla tillägget då, att de blir skruvade till koncept snarare än som motståndare. De blir lite mer skruvade. Ja. Men i en specifik riktning. Istället för att göra dem till monster så gör han begrepp av dem, koncept. Ja, just det. Ja, precis. Det blir inte karikatyrer utan det blir... Ja. Och det... Det är synd att han kan inte riktigt fortsätta med det. För det är ju också då Prodigal, en sån här övergripande story arc som han är med på. Och då ska alla liksom anpassa sig efter det. Jaha, ja. Och så... är det som sagt, det är lite si och så med tecknar. Andy Bright som tecknar. Ja, det är ju en bright spot får man säga. Det är en ljuspunkt. Han är bra. Han är lite, han gör en elegant och muskulös Batman. I det här fallet Dick Grayson. Men väldigt, väldigt snygg Batman. Just skurken ser inte toppen ut, men och sen kommer då mörkare typer och mörkare bilder igen, och det blir it bogs down lite grann för att säga. Och Batman ser sammanbiten ut och mörk och dyster och tråkig igen. Ja. Barry Kitson. Och tidigt i karriären. Ja. Han blir bättre, men han blir liksom ingen, vad tänker jag på? Jo, jag tänker på han som tecknade Justice League och Kevin Maguire. Just det. De kom ju ungefär lite grann samtidigt. Ja, och Maguire var lite före. Men ungefär. Ja. Och Kitson tecknade antingen Legion of Superheroes eller Legion. Jag kommer inte ihåg. Han tecknade Legion of Superheroes ganska länge. Och den var riktigt bra. Sen så tecknade den här Empire som Mark Waid skrev. Okej. Okay. Var inte Mark Waid? Jo, han, undrar om inte han tecknade en GLA Origin åt honom också. Jo, det gjorde han. Just det. Han tecknade ju faktiskt långa Year One-historien. Det stämmer. Och han har inte det där lyftet. Nej. Men där, allt det som vi har nämnt nu ser bättre ut än vad det här gjorde. Ja. Här är han ju tuschad av någon som inte är rätt tuschare för honom. Nej. Det blir precis. Murky och Murray. Murrigt säger vi på svenska. Ja. Så tecknarna drar ner det, tyvärr. Det slår en ju hur otroligt bra Norm Brayfogel var på just de här konceptskurkarna. En tydlig och lite karikerad stil som
flöt väldigt bra, gav den lite quirky atmosfär. Ja. Jag var inte lika förtjust i Norm Brave Fogel som du är, men absolut, jag tycker också jämfört med det där så är det mycket bättre. Och han hade också en, nu råkar jag inte bli förtjust, men han hade en sån himla tydlig stil. Mm. Det var inte av misstag det såg ut sådär, utan han tänkte ju på det, precis som Jack Kirby gör. Va? Ja. Gillar man inte Jack Kirby stil, då är det rätt kört. Men han gör det på flit. Mm. Det är inte av någon annan. Nej, det är inte för att han är inkompetent. Till exempel. Han kan mer anatomi än de flesta. Ja, exakt. Jag gillade inte Norm Brayfogle så mycket då när han kom. Men i efterhand så har jag blivit mer förtjust i det. Delvis för att jag tror att han bidrog också till en del av atmosfären och attityderna där. Ja, Anarchy känns ju som någon som är väldigt... Mm. In line med Brainfogels egen filosofi. Han var väl libertarian om jag inte missminner mig. Han och många andra serier. Ja. Folk. men det finns olika former av libertarianer. Ska vi det finns grader i helvetet. Det finns de som faktiskt inte är vapenlibertarianer. Precis, exakt. Om jag får sammanfatta. Jag tycker det är en utmärkt sammanfattning. Okay. Absolut. Så, ja, det är kompetent skrivet. En del av storiesen är bra, men den lider av att det är för mycket halvkast tecknat. Mm. Mm. Och så ska Bane vara med. Vem vill läsa om Bane eller Azrael? Inte jag. Det var ju... Vilka jävla stolpskott. Exakt. Men jag menar, Two-Face, Ventriloquist och Anarchy. Ja. Det är grejer. Ja, absolut. Anarchys föräldrar hittar hans stash med hemlig litteratur. Det är inte porr till deras olycka, utan precis, det är Marx, Bakunin och Ayn Rand. Vad är det för fel på dig? Vad gömmer du för grejer? Liksom? Ja, ganska roligt. Han är hemma på villkorlig frigivning eller någonting och har fotboja för att han ska hålla sig hemma. Det är klart han inte gör. Nej. It's on a mission. Ja, det var det om det. Jag har inga tydliga rekommendationer den här gången, men den här är nog den bästa skulle jag säga av de tre jag har recenserat. Ja. För att Grant är så rutinerad och skicklig. Jaha. Ja, men det är alltså, jag precis, det blir en annan lägsta nivå. Mm. Ja, en till. En den hittar vi med. Ja. Ytterligare en fantasy science fiction serie av Mark Millar, och Stuart Immonen har tecknat den här. Gammal Legion of Superheroes tecknare har jag för mig. Ja, jag tänker mest på honom som Ultimate Spider-Man tecknare. Och Spider-Man tror jag. Den här är mera av en science fiction historia. Mm. Men med fantasyinslag, lite som saga på det viset. Blandar de genrerna lite. Och den börjar med att förklara var och när vi befinner oss, och vi befinner oss på jorden, men på jorden för så länge sedan att det är innan alla arkeologiska fynd. Det är alltså han föreställer sig att det fanns civilisation på jorden här då. Och historien här är att en The Empress Empyra, tror hon heter, jag kommer inte ihåg, hon flyr i alla fall sin make, och med sig har hon sina två barn, och hon får hjälp av sin livvakt Dane. Okay. Och det handlar om deras äventyr på flykt från den här fruktansvärt onda, sadistiska kejsaren som hon har varit gift med. Under historiens gång så får man veta om hennes bakgrund, vad hon har gjort tidigare. Hur hon träffar den här mannen och såna här saker. Dottern vill inte fly, hon tror att pappan är god. Mm. Sonen är rädd för allting, och så han tycker att vara på flykt, det verkar bra. Okay. Det man inte får veta i den här första volymen av en längre historia är vad livvakten har för bakgrund, och det förstår man då är ett mysterium som ska avhandlas vid något tillfälle. Inte lika bra som Reborn. Bra tecknad. Absolut läsvärd och rappt
berättad. För han, det är ju samma sak där. Liksom, han är ju kompetent. Liksom, var han, en... han har stiliserat sig i en annan riktning för den här historien skulle jag säga. Tecknaren tänker du på? Ja, ja det har han gjort. Ja, det har han gjort. Ja. Men det är också bra färglagt. Ja, för att ge den där känslan av precis. Science fiction. Precis. Mm. Men jag tänkte på Mark Millar. Att det, att det är, han, underhållande är han ju alltid. Liksom. Ja. Även när det inte är det bästa. Så som du säger, även här så blandar han fantasy och science fiction. Var det inte Millar som hade skrivit den där som jag recenserade om den före detta astronauten slash hjälten? Jo, det är han också. Ja. Kommer jag inte ihåg vad den heter, men det är han. Ja. Ja. Den som inte riktigt nådde ända fram. Nej. Han försökte spela det helt straight. Precis. Jag tror det är bättre som i den där förra du recenserade om honom. Där han släpper fram lite fler infall. Det funkar bättre då. Ja. Det är det som ger en speciell känsla åt de här killarnas serier. Precis. När de gör de raka äventyrsserierna så kan det bli lite platt. Ja. Om man jämför de här två. Som bägge ligger i gränslandet liksom, mellan fantasy och science fiction. Och som bägge fokuserar på... rätt komplicerade kvinnliga huvudpersoner så här, så är Reborn mycket bättre. Och det som gör den, eller en av de saker som gör den mycket bättre, är just att han släpper loss och det är en väldigt ösiga. Komplicerad ja, historia. Ja, det är och rolig och läsbar samtidigt. Ska man göra enkelt då måste man skriva det man skriver väldigt bra. Ja, precis. Och Brian K. Vaughan gör ju det. Saga är ju ett ganska enkelt koncept. Och han skriver ju bara så himla bra. Han har hantverksskicklighet. Sådär. Och han kanske hade varit en bättre författare för Empress också. Jag ska tillägga, när vi ändå är inne på författare, att den författare som faktiskt gjorde en så bra JLA-story Meltzer. Jaha, Brad Meltzer. Ja, ja. Nej, jag har liksom agg mot honom för att han utsätter figurer för dumheter och onödan. Ja. Men, nej, men han gjorde rätt då. Mm. Han har ju skrivit den här The Path of the Tornado också som är bättre än Identity Crisis skulle jag säga. Okay. Lite mer hjärta så. Mm. Och det var Mark Waid som var en av de båda som skrev Legion of Superheroes åt Immonen. Okej. Jag är inte undra på att jag har goda minnen av honom då. Ja, Mark Waid är ju bra. Detta om detta. Vi drog över en timme den här gången också. Precis. Men inte med en timme. Nej, något ska vi spara för nästa. ja, exakt. Precis. Ha det bra hörni. Vi ses och hörs förhoppningsvis om ungefär en vecka. Ha det bra. Hej då.